Tjena! Tjena! Hur är läget? Bara bra, själv. Oj, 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 Quincy, kolla t-shirten. Cool t-shirt. Gillar du Michael Jackson? Jag älskar Michael Jackson. Wow. Så i alla fall, vad heter det? Vad tänkte du göra för låt för oss idag? Same old song of the weekend. Same old song, perfekt. Vi bara kör den när du är klar. And now I'm popping, yeah. 'Cause ain't nobody show me how. I made it big popping, yeah. Tell me how you like me now. I swear I left you, girl. Oh, you probably wouldn't up the world. Oh, well, you can take another shot every time you hear me playing in the club. 'Cause you're the same old song. You're the same old song. The same old. Tack, tack, tack. Jag tror du behöver sjunga lite enklare låtar. Mm. Låtar som inte har en massa runs, utan som ligger i ett område i din röst som ligger dig naturligt rätt, så att säga. Ja, det var det som var min backup-låt, en lite enklare. Ja. Mm. Det finns ju tusentals talanger som kommer hit liksom och gör auditions, så du måste ju stå ut över dem. Och det här är inte ens nära. Mm. Okay. Men du har bra smak. Tack. Ja. Tack för att du kom.